Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. I dagens video så har jag ett litet experiment på gång igen. Jag ska testa att frysa några olika material som vi har här som inte är till för att frysas. Och så ska vi se vad som händer. Så jag har duschkräm, jag har ett skum, jag har glibby och jag har en glitter slime. Och sen har jag mina silikonmuffinsformar som jag tänkte ha till det här. Okej, så det ska bli spännande att se vad som händer med de här materialen. Så jag börjar med att lägga min slime där. Jag har glibbyn här också och jag ska tillsätta lite extra vatten. Så att den kan svälla lite. Så där. Sen så har jag den här duschkrämen. Glibbyn är ganska stel. Jag la till lite vatten men det har redan sugits upp så att jag lägger till lite till så att det kan få en bra konsistens innan vi påbörjar det här experimentet. Sist men inte minst så har vi det här skummet. Det är någon form av typ handtvål i skumform. Nej, det verkar som att det är slut. Kommer inte ut så mycket. Okej, det var slut. Så att jag har ett annat skum här. Det här är ett rakskum. Det spelar ingen roll vad det är för skum. Men det är själva konceptet att det är ett skum som vi ska köra med. Okej, så det här ska bli spännande. Nu ska jag köra in allt det här i frysen tills det stelnar helt och hållet. Och sen ska jag ta ut det och se vad som har hänt. Nu har allting frusit ordentligt och så här ser det ut nu. Vi ska gå igenom var och en noggrant. Vi kan börja med det här skummet. Det ser ungefär ut som det gjorde innan, fast det har sjunkit ihop lite grann. Det har typ pyst ut i mitten här, det är som ett hål. Men förutom det så ser det exakt likadant ut, men det har fått en väldigt intressant konsistens. Det känns nästan som typ frigolit. Och det smälter väldigt snabbt. Så ja, så här blev det. Sen så har vi våran glibby här. Och här fick jag ju fylla på med ganska mycket vatten. Och den här har fått en riktigt häftig form nu. Den har nu blivit lila. Det här är ju sån glibby som ändrar färg efter temperatur. Så nu har den blivit helt och hållet lila. Och här uppe på så har det nästan blivit som lite kristaller. Och nu om jag försöker värma upp den här med mina händer så ser ni liksom att den här rosa färgen kommer tillbaka. Här i botten så är den helt lila. Okej, sen går vi till nästa och här har vi duschkrämen. Den här ser jättehäftig ut. Den har blivit helt solid och den var ju klar tidigare men den här har nu blivit grumlig eller vad man ska säga. Den här är nog den som känns mest kall så att säga av alla. Den känns verkligen som en isbit. Och sen sist men inte minst så har vi slimen. Och den var ju också klar eller genomskinlig från början och nu har den blivit helt mjölkig. Och man ser nästan inte alls det här glittret. Den är faktiskt jättefin men den ser ju väldigt annorlunda ut från innan och den är väldigt hård.
Vi ska göra så att jag ska tillsätta lite hett vatten till var och en av de här, för att nu ska jag försöka smälta dem eller få tillbaka dem till rumstemperatur, och då vill jag se om de blir som de var från början eller om den här förändringen kvarstår. Så jag häller försiktigt på lite varmt vatten. Den här smälter fort, glibbin. Den här verkar vara lite mer solid. Det känns som att jag kommer behöva gnugga lite på den här för att hjälpa den på traven. Nu ser man glittret komma tillbaka här. Ha! Okej, så att jag antar att den här kommer tillbaka till sin genomskinliga form igen. Eftersom nu börjar glittret bli synligt igen. Och man ser här lite grann här på... Ni ser att det är genomskinligt här på kanterna där det har smält. Så det var det. Tack så mycket för att ni kollade. Ge mig gärna en tummen upp om ni tyckte om den här videon och glöm inte att dela den med era vänner. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker och om ni har några idéer på videor som ni vill se i framtiden. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på vår kanal och vi ses igen i